God morgon hörni och välkomna till en ny vlogg. Alltså jag är ganska nyvaken som ni ser. Och jag har också fått hosta som, eller jag har haft hosta jättelänge nu, men den ger sig inte. Så att jag hade precis en hostattack om ni undrar, för det ser ut som att jag har bölat typ. Det är fredag idag, den 1 december. Helt sjukt vad tiden går fort och så mysigt att december äntligen är här tycker jag. Klockan är 07:22 och jag ska såklart öppna mina julkalendrar. Men jag tänkte att jag ska göra en serie varje dag på TikTok där jag öppnar mina julkalendrar. Så ja, idag filmar jag dubbelt. Men de andra dagarna, då får ni hålla er till TikTok, tänker jag. God morgon! 1 december äntligen. Och jag tänkte göra en serie där jag varje dag öppnar mina 2 julkalendrar. Jag har en personlig som en av mina tjejkompisar har gjort till mig. Så jag har ingen aning om någonting i den här julkalendern. Vilket ska bli så spännande. Och sen så har jag även en sminkkalender från Makeup Revolution. Så att tanken är att öppna varje morgon och att använda den produkten som jag får på något sätt i den här kalendern. Så att vi kör dagens öppning. Perfekt. Det här är en lip oil. Hade inte kunnat passa bättre än att få det just idag. Då tar vi min personliga kalender. Den är ganska tung. Det känns som att det ligger en dryck här i. Jajamensan. En julmust. Perfekt. Kan jag sitta och dricka den medan jag sminkar mig. Ja, som ni såg så kommer det här vara konceptet. Eller jag vet inte om jag kommer prata varje dag eller hur det kommer bli. Men det är i alla fall min tanke. Nu har jag dock ganska bråttom. För klockan är 7:30 och 7:50 så måste jag gå. För jag ska sätta mig på ett tåg in till Stockholm City och gå på ett event. Och alltså jag är så nervös. Vilket är väldigt ovanligt för att vara mig. För att jag är väldigt så här social. Jag älskar att träffa nya människor. Har inte så svårt för sociala sammanhang. Men alltså jag har inte varit på ett event. Alltså med kreatörer. På så länge. Jag tror inte att jag har varit på någonting under 2023. Främst för att jag har inte blivit bjuden till särskilt mycket saker. För att jag är ju inte liksom the it girl så att säga på YouTube just nu. Och i mina sociala medier. Har ju också liksom varit sjukskriven i somras. Och men absolut inte lagt ner den dedicationen som jag hade velat och behövt liksom. Nej men när jag var lite yngre så var jag ibland på event eller workshops. Det var inte riktigt event så som de är idag med olika företag och så. Utan det var mer, men så här, jag har varit hos YouTube, jag har varit hos Google. Jag har varit på olika grejer med mitt YouTube-nätverk. Jag har ju varit med i 2 olika. Lite sådana saker. Och då träffade jag ju andra YouTubers och liksom kreatörer. Men då var den här social media-världen så annorlunda. För YouTube var liksom det stora. Och där var man väldigt typ öppen och personlig. Och det var inte riktigt den här fina sidan som jag upplever att det är idag. Med liksom Instagram och att man ska ha de snyggaste bilderna. Och ja men ni vet. För i somras så var jag på en typ föreläsning eller vad man ska säga hos Instagram. Så jag har faktiskt varit på en grej i år. Och där var det bara YouTuber eller Instagram folk och TikTokare. Och folk har liksom hela kompisgäng. Alla känner alla. Alla är bästa kompisar på det här eventet som jag var då. De hade liksom blandat kreatörer och folk som jobbar med sociala medier och typ men så här, den som har hand om SVT:s Instagram var där. Och den som har hand om TV4:s Instagram var där. Alltså ni fattar. Det var liksom folk från vanliga jobb också som inte var personen som står längst fram i deras sociala medier om ni fattar vad jag menar. Och alltså jag gick hem från det här eventet och bara mådde så dåligt typ. För att ingen ville prata. Ingen, alla hade redan sina kompisar så de bara stod i sina gäng typ och pratade med varandra. Och jag kände ju liksom ingen sen innan. Så att jag kände bara att så här, som ändå brukar tycka om att lära känna folk och ja, ni vet. Då kände jag att, vad gör jag här? Alltså, ja, man gick och pratade med någon. Och var såhär, ja hej hej, hur mår du? Vad gör du? Typ. De bara, hej, ja, jag gör TikTok typ. Och sen var det liksom inget mer med det. Inget så här, vad gör du för något? Eller hur mår du? Eller vad tyckte du om det här eventet? Så då gick jag liksom typ och försökte prata med någon annan. Men sen så gav jag upp och gick hem. För att jag bara, det här var inte alls kul. Och efter det så kände jag mig jättenervös. Och jag pratade med en av mina
tjejkompisar om det här igår. För att de eventen som jag har varit på tidigare i YouTube-sammanhang, då har det liksom inte varit de här stora kretsarna, utan då har vi liksom varit 10 YouTubers som har suttit och haft en så bra föreläsning eller gjort ett projekt eller whatever. Och det har liksom inte spelat någon roll om den YouTubern hade 10 000 följare eller 100 000 följare eller 500 000 följare. Utan man har liksom suttit och pratat med varandra precis som vanligt. Det har liksom inte, eller jag har inte upplevt att det har varit någon status eller liksom ytlighet i de sammanhangen där jag har varit tidigare. Nu är det här flera år sedan och branschen har ju liksom ändrats jättemycket. Men jag vet inte, jag har liksom varit på event med Lisa Ankerman, Ida Varg, vad heter de nu då? Christian och Anna. Jag har varit med liksom Moa Murderess och så här, de här människorna kommer säkert inte ihåg mig. Men jag kommer ihåg att som 16-17-åring eller vad jag nu var, och att få sitta där med de här stora kreatörerna och typ ha ett helt vanligt samtal om så här, vad inspirerar dig? Vad har du för mål och drömmar? Litet som stort. Att jag liksom kände att gud, den här YouTube-familjen och världen är så fin och liksom välkomnande och öppen och så vidare. Medan idag känner jag typ att allting är väldigt ytligt. Eller min uppfattning av de få grejerna jag har varit på, och jag har även en kompis som har varit på några event i år, är att det liksom, folk är ganska stängda. Alltså så här, man kommer dit med sina kompisar, man är med sina kompisar hela kvällen och sen så går man när det passar en. Och det är ju jättetrevligt om man kan gå på event med sina vänner. Men jag är ju liksom inte kompis än med någon i den här branschen på det sättet. Så att ja, jag är helt ärligt jättenervös. YouTube har bjudit in till att de ska typ så här summera året. Så det kommer vara som någon form av, alltså inte gala, men ni fattar mera viben, att det kommer vara liksom en scen, tolkar jag det som i alla fall. Och jag tänkte att så här, det kanske skulle vara ett lite mer stående event, men så googlade jag på lokalen och det är liksom en biograf. Och då ska man då sitta ner i de här biostolarna. Vart ska jag sitta? Alltså, det kommer då vara mingel också. Och jag försöker verkligen att inte ta med min dåliga erfarenhet från det här Instagram-eventet i somras, utan bara gå in på det här eventet med min liksom normala, sociala, så här, tycker om att lära känna människor vibe. Men det är svårt. Och det är så svårt om det nu är så att folk verkligen, alla känner alla. Och, eller alla känner inte alla, men att man ändå, många har sina kompisgäng där. Då är det så svårt också att så här, gå fram till en hel grupp och bara, hej, så här, vad gör ni för något? Alltså, men vi får se hur det går. Det är ett frukostevenemang som börjar klockan 9. Och jag har ingen aning om hur lång tid det kommer ta heller. Och det är också lite så här, gör mig lite nervös. Hade jag vetat så här, men det är 9-12 typ. Då hade jag ändå varit så här, okej, 9-12, det är tiden. Men jag vet bara att jag ska vara där klockan 9. Jag har ingen aning om vilka som kommer vara där. Jag har ingen aning om hur stort evenemanget kommer vara. Alltså har de liksom bjudit in alla svenska YouTubers i hela Sverige? Eller har de bjudit in personer med ett visst följarantal? Eller har de bjudit in, alltså, I don't know. Och det är typ det som gör mig nervös också, att jag inte vet vad jag ska förvänta mig. För att de har ju liksom bjudit in till frukost, mingel, prisutdelning, artister och så vidare som ska spela. Så det kommer ju säkert vara lite happenings, men jag vet bara inte riktigt vad jag ska förvänta mig. Så att ja, jag blev jätteglad att jag fick en inbjudan och jag tackade ja på en gång och kände att så här, gud, det här kommer vara så roligt. Och jag hoppas verkligen det, men nu när det har närmat sig, alltså jag har tänkt så mycket på det här. Och bara, vad ska man ha på sig? Alltså vad... Och jag tycker det är tråkigt att jag har känt mig så nervös. För att jag är ju som sagt en person som i annat fall hade tyckt det här var väldigt roligt. Så att jag hoppas kunna hitta tillbaka till den inställningen. Jag tänkte inte äta någon frukost eftersom att det står att det är ett frukostevent. Men jag är också så här, tänk om man bara får en frukt. Alltså de brukar ju vara väldigt generösa. Men borde man liksom äta något innan eller? I don't know. Jag ska i alla fall sminka klart mig och se vad klockan blir. För jag funderar eventuellt på att byta outfit några gånger till. Men så nu vet ni i alla fall vad jag ska göra. Får vi se om jag filmar något, om jag pratar med någon. Jag hoppas verkligen att jag kan lära känna någon på något sätt liksom. Det behöver inte vara att man ska bli vänner, utan bara, det är bara trevligt tycker jag att prata med folk. Det blir i alla fall den här outfiten tror jag. Alltså den är jättebasic och jättetråkig, men det är kallt och jag vill vara bekväm. Så att jag har ett par svarta kostymbyxor från Gina. Tycker om de här jättemycket. De är lite tjockare också, så att de är lite varmare. Lite så här mittemellan midja. Man kan dra upp dem lite, eller så kan man ha dem lite mera low om man gillar det. Och den här är faktiskt också från Gina Tricot. En stickad tröja. Och sen
lite smycken tänkte jag. Men jag vet liksom inte heller, kommer det finnas garderob? Eller så här, hur snygga ytterkläder måste jag ha? För att nu är det ju kallt ute. Så att jag vill ju helst kunna ta av mig liksom min kappa och så. Eller vad jag nu har när jag kommer fram. Så jag hoppas att man kan göra det. Men det lär man kunna göra. Vi tar de här örhängena. De är ändå ganska festiv. Så klär vi upp det lite. För jag vet inte, jag hade typ tänkt ha liksom kostym från början. Alltså kostymbyxor, kavaj och någon topp. Men nu blir det så här. Så att jag vet inte hur uppklädda folk kommer vara heller. Alltså det är ju ändå, det är ju liksom ett frukostevent. Det är ju inget kvällsevent. Tänker jag. Så att jag kör lite mera low key, så får vi se om jag sticker ut eller inte. Okej, final look. Dringar, halsband, örhängen heter det. Och armband. Gissa om jag är guld eller silver tjej. Gillade alltid silver mest när jag var yngre faktiskt. Men nu är det väldigt mycket guld. Då är frågan vad man ska ha för ytterkläder. Jag hade typ velat ha den här kappan. Jag vet inte om den skär sig lite. Det kanske kan gå ändå, eller? Eller? Nu blir jag osäker. Jag har ju även denna kappan. Men den är liksom väldigt stor och varm. Och jag hade den på min födelsedag. Och mina kompisar skojade om att jag såg ut som en diva. För att den är väldigt liksom så. Ja, jag vet inte. Och vi skrattade jättemycket åt det hela kvällen. Men det här är ju det enda som är liksom tillräckligt varmt typ. Okej, det blir nog den här jackan. Den är kortare. Så den är inte lika varm. Men den känns mest liksom bäst för det här tillfället. Men jag hoppas att vi får ta av oss jackor och sånt oavsett när vi kommer fram. För att det är bara jobbigt och klumpigt att ha på sig också. Det blir bra, då ska vi ha skor. Blir dessa dojorna. Sen är frågan, kan man ha den här väskan till? Nej. Det blir nog den här tror jag. Så jag ska bara packa ner mina grejer och så drar vi. Jag är så nervös. Hi, let's go. Marine clouds, just a perfect day to go outside and relax. That's your forecast, we'll be right back. Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me, cause I'm gonna be on break. Got the Tropicana, fresh cut sushi on a platter. Okej, jag är hemma igen. Nu fick jag lite goodiebag. Var ska vi börja? Alltså, jag kom dit klockan 9 när det skulle börja. Och det var liksom mingel i typ 45 minuter. Och jag pratade med en person. För att, alltså alla kände, jag vill säga alla kände alla, men det gjorde ju såklart inte folk. Men återigen var det här ett blandat event. Det var folk som jobbade på Aftonbladet, folk som jobbade på SVT. Olika skivbolag som var där för att ta emot priser. Det var kreatörer, mycket liksom tiktokare och sådana kreatörer. Och även många människor som jag hade ingen aning om vilka de var. Och som sagt också vanliga liksom människor som jobbar på skivbolag och SVT och liknande. Som kanske var lite äldre liksom. Och ja, jag kände en person där och jag hälsade på henne och pratade i 2 minuter. Och resten av tiden gick jag runt och bara, finns det någon person här som jag skulle kunna prata med? Men alla stod verkligen bara i sina gäng och pratade med varandra. Och när det står 10 pers i en grupp och pratar om något och man bara går förbi, alltså då, jag vet inte, det är bara inte läge att vara så, trängas in där i gruppen och bara hej hej allihopa, vilka är ni? Alltså nej, så att jag, det var jättejobbigt. Alltså jag tänkte då ändå att det skulle vara några mera folk jag kände, eller vad man ska säga, eller i alla fall har träffat innan. Det var ju folk där som jag vet vilka det är, men de vet ju inte vem jag är liksom. Så att, det var jättejobbigt. Men jag är ändå väldigt glad att jag blev inbjuden och det var väldigt kul. Alltså när de väl drog igång med programmet, eller vad man ska säga, så var det skitkul. Sofia Dalén var programledare och hon är ju grym och så rolig och kan verkligen liksom lyfta ett rum. Det var lite så här stiff publik. Det var liksom ett gäng som satt och bara wow, typ och klappade och alla andra satt helt knäpptysta. Så det var lite stelt, för jag satt liksom bredvid några som var helt knäpptysta när hon var så, man är bra! De bara... Och där satt jag och bara så, ja! Alltså, ja. Nu blinkar mitt kamerabatteri här. Wait a second. Men ja, om det är någon som följer mig som är en kreatör, alltså liten så stor, let me know. Så kanske vi liksom kan ha varandra lite grann i det här. För att, ja.
Och som sagt, jag blir så typ arg, eller vad man ska säga, för att jag har aldrig tyckt att såna här sammanhang är jobbiga förut. Men ja, jag vet inte, det blir något annat när det liksom är, det här var också ett väldigt stort event. Alltså många av de grejerna som jag har varit på tidigare, där jag har sagt att det har varit väldigt så här familjär och bra stämning, är ju för att vi har varit liksom 10 pers eller 30 pers kanske. Inte liksom, jag vet inte hur många vi var idag, 100, 150, 200, alltså det var väldigt mycket folk. Men vi fick i alla fall en liten tygkasse, väldigt bra, det kommer ju alltid till användning. Sen fick vi en vitamin well som jag typ har druckit upp. Vad är det här för skoj? Oh, nej! Det här undrar jag verkligen vad det här vad det är för någonting. Jag kände att det var något mjukt här i. Hur skoj med en YouTube-mössa? Alltså wow. Sånt här är ju kul när man får dock. En YouTube-kula som man knappt ser att det står YouTube. Den ska upp i granen. Sen att den var silver bara, för jag har ju bara guld. Sen fick man en cinnamon bun ball. Och en greaser. Mums. Och vad tror vi att det här är för något då? Oj, oj, oj. Är det en julstrumpa? Är det två? Nej, vad kul! Det är två YouTube-brandade julstrumpor. Alltså jag antar att man ska ha på sig de här och inte hänga upp dem. Hur söta! Alltså jag dör! Så kul ju! Det var faktiskt väldigt roligt att man fick, när man får lite såna grejer. Jag har också en YouTube-jacka från en workshop som jag har haft med dem. Men det känns typ stelt att gå runt med såna här grejer, för det känns som att man är så YouTube, alltså ja. Men jag tycker de är väldigt söta, det är väldigt kul att ha liksom. All right, vi tänder den här. Jag har en liten bit ändå kvar. Kan jag ändra lite nu och lite ikväll kanske. Och klockan är 12:26. Så att jag tänkte käka lite lunch. Det här är pasta med halloumi, paprika, crème fraîche och pesto arrabbiata, eller vad den heter. Alltså med chili och tomat. Och det här var faktiskt jättebra. Jag och en tjejkompis hade lite myskväll här hemma hos mig igår. Bara käka middag och drack lite bubbel och snackade hela kvällen. Så himla mysigt. Och ja, vi improviserade bara ihop det här. Eller jag ska inte ta åt mig någon cred. Jag var Amanda. Men det blev faktiskt väldigt bra måste jag säga. Det blir lite sting med chili. Okej, ska vi testa den här eller? Det låter liksom inte gott med en kanelbulleboll. Alltså jag tänkte att det var liksom en chokladboll. Men det luktar dock väldigt mycket kanelbulle. Spännande. Det smakar typ pepparkaksdeg. Vad sjukt. Den var helt okej. Den får 3 av 5. Jag hade nog inte köpt den själv, liksom, om jag gick runt och letade efter något gott och snacksa på. Okej, jag har tagit fram min dator och gjort lite kaffe. Det blev ju verkligen ingen sovmorgon för mig i morse, som jag annars brukar ta när jag är ledig från jobbet, liksom. Så att jag kände nu när jag kom hem att jag bara blev så himla trött. Alltså jag hade kunnat lägga mig och sova. Men så kul ska vi inte ha det, för jag ska redigera en video till er. Började häromdagen, men är inte riktigt klar. Och jag har bestämt mig för att bli bättre på att använda mina skärmglasögon. För att helt enkelt skona mina ögon när man liksom sitter i flera timmar. Ja, så att jag ska bara sätta mig här och myspysa och jobba lite. Så hörs vi sen. God morgon. Klockan är 18. Nu trodde ni att jag hade sovit en hel dag och en hel natt. Nej, jag har bara sovit på soffan i typ 2 timmar. Eller en timme minst i alla fall. Jag ställer klockan på en halvtimme. För jag brukar bli så himla trött när jag... Nu blir jag lite distraherad här. Om jag näpar mer än en timme så blir jag typ bara tröttare. Så jag ställer klockan på en halvtimme, men jag var så trött. Så jag ställer klockan på en halvtimme till. Men jag minns inte när jag stängde av det sista larmet, så att jag kan ha sovit längre än så. Jag minns inte när jag satte igång larmet heller. Men jag behövde verkligen sova. Alltså jag är så trött. Jag har typ redigerat klart min födelsedagsvlogg. Det är en effekt som ska in, men som jag inte hittar. Eller alltså jag vill inte behöva animera den själv. Men jag tror att det finns en färdig animation till den, men jag hittar den inte. Så anyways, jag har precis skrivit med min kusin. Vi ska ses nu ikväll. Så att vi ska antingen vara hos mig eller hos henne. Och det ska bli så mysigt. Vi har inte sett. Vi sågs på min födelsedag. Men hon är typ som min stora syster. Alltså på riktigt. Så vi brukar ses bara vi två ganska ofta. Jag träffar ju liksom henne mycket oftare än vad jag träffar resterande av min släkt. Så det ska bli så mysigt att bara catcha upp. Och snickesnacka. Alltså
Vi har så högt i tak. Och vi säger det ofta. Alltså hon är så, du är liksom min lilla mini-mi. Alltså du är jag fast i ett mindre format. För hon är 8 år äldre än mig. Och jag säger alltid att hon är liksom stora systern jag aldrig hade. För att det är, ja, det är verkligen så. Och jag är så glad att ha den relationen med henne. Liksom för att jag har ju en storebror, men ibland behöver man också prata med en stora syster. Så det är så skönt att vi kan ha den relationen och verkligen prata om allt och inget. Och också att vi har så kul ihop. Så jag ska packa ihop typ tandborste och lite så, för vi tänkte ha sleepover och laga middag. Så att jag ska bara packa ihop lite snabbt och sticka mot Majsan. Klockan är 19:27 och vi har varit och handlat taco-ingredienser. Det här är obviously inte något vi har köpt nu. Alltså så gott. Vi visste inte vad vi skulle laga. Och sen jag bara, men ska vi inte göra typ tacos? Alltså hur gott? Dock är jag svinhungrig, för klockan är liksom 7:30 och jag käkade lunch vid 12 typ. Och sen har jag ju bara, jag inte ätit något sen dess. Så det blir gott med lite käk, och sen tänker jag att vi ska kolla på typ Idolfinalen eller något kanske. Mums, mums, mums. Fy fan vad gött. 23 är... Ja då! Jag sa ju det! Första gången jag såg Himbley, jag minns inte vilket, om det var i audition eller senare, men då sa jag att hon kommer vinna hela Idol. Alltså jag bara visste det. Blir det brunch här, taco rester. Klockan är 11:37. Alltså vi ska träffa vårt kusinbarn idag för första gången. Alltså jag börjar gråta typ bara jag tänker på det, för att alltså det är första mini högbergen i familjen, alltså mini bebisen, och jag, alltså jag älskar barn så mycket att det är, ja, på en orimlig nivå. Så nu håller vi på att kolla på bebiskläder, och alltså det är så mycket gulligt här att man bara, det som är så sjukt. Den här är liksom 4 till 6 månader och hon är 3 månader nu. Så hon är liksom mindre än det här. Alltså, jag kan typ inte förstå hur liten hon är. Jag kommer få en chock typ när vi träffar henne. Men det är så söta grejer här. Alltså man vill ju bara ge allt. Ni som kollade på mina videos i somras såg ju att jag virkade dem här. Så nu ska jag lägga ner dem och äntligen få ge dem till lillen. Alltså, de här kommer ju liksom vara för stora på en. Jag dör, jag dör, jag dör. Vi är hemma hos mig nu och ska bara fixa oss inför och träffa lille bebisen. Och sen ikväll ska jag vidare på ett födelsedagsfirande. I dagens julkalender fick jag Pringles av min kompis och ett läppstift. Men alltså jag trodde det skulle vara liksom en palett eller något här i, för att lådan var så stor. Men det var ju bara luft. Så det här blir spännande. Den är ganska mörk. Men jag tänker att jag ska testa lite grann i alla fall. Men jag ska göra resten av mitt smink först, såklart. Kväll på er. Det är söndag och klockan är, ja, det, ni ser ju inte, men 20:07. Jag vet inte riktigt vad jag filmade senast. Jag tror att jag filmade igår lördag när jag träffade mitt kusinbarn. Alltså hon är så söt. Nu vill inte de lägga upp hennes ansikte här på YouTube, men alltså de är i Sverige ett par dagar till, så att jag hoppas att vi kan ses så mycket som möjligt, för att alltså bebisar är det bästa jag vet typ. Bebisar och hundar, alltså då har ni mig. Så det var så mysigt att få träffa henne och även såklart mamman, pappan, mina kusiner. Och sen så drog jag hem till en kompis för middag och födelsedagsfirande, som jag nog filmade lite också. Men sen har jag inte filmat någonting idag. Jag sov hos min kompis igår, för att hon bor ganska långt bort från mig. Så tog jag bilen hem i morse, vid lunch, och åkte hem till mina föräldrar. Och så träffade vi mina kusiner igen. Så jag har träffat bebisen igen idag. Och sen efter att jag kom hem hit till lägenheten så har jag mest redigerat, ja, framförallt lite TikToks och shorts. Men också lagt ut söndagsvloggen som vanligt. Ja, öppnat mina julkalendrar. Ni får gå in och kolla på mina shorts eller på min TikTok om ni vill se det. Och nu tänkte jag typ bara gå och sova. Så att jag tänkte faktiskt ta och
avsluta den här vloggen här. Så ses vi i nästa video helt enkelt. Tack för att ni har kollat. Glöm inte prenumerera. Puss och kram.